Vi har valt att kalla det hållbart företagande. Och i det lägger vi mänskliga rättigheter, arbetsvillkor, miljö och antikorruption. Alltså Global Compacts 10 principer. Men även affärsetik, jämställdhet och mångfald. Så de 7 områdena har vi lagt in i hållbart företagande. En del bolag har kommit väldigt långt och är verkligen föredömen både i Sverige och internationellt. Hos en del bolag så är det fortfarande någonting som de har experter som sysslar med, att det inte är en del av deras affärsidé. Men nu har ansvarig minister då, Peter Norman, gått ut och ställt krav på bolagen att det är styrelserna som ska fastställa mål inom hållbart företagande. Och även ställt krav på de målen, att de ska vara uppföljningsbara, att de ska vara kopplade till affären. Och därmed så blir det en strategisk fråga för samtliga bolag. För vissa bolag så innebär det här att de både tjänar pengar och gör bra saker. För andra bolag handlar det mer om att minska riskerna. Eller så är det mer en anständighetsfråga. Väldigt bra. Det är bra dels att den här kunskapen och informationen kommer ut till en bredare allmänhet. Sen är det även bra för mig som så kallad expert att jag får en bättre bild av vad som människor kan inom det här området, vad människor tycker. För det blir lätt att man agerar inom en liten ankdamm där alla diskuterar detaljer eller är relativt överens. Så det är väldigt givande både för mig, och jag hoppas det är givande för de som följer med på turen.